Bra sponsorer och samarbetspartners har inte jag. Ursäkta. Ja. Som så var jag precis och hämtade lite surdegsbröd med frukt och nötter. Här har jag frukosten som blir en grov fralla. Och jag smakade den förra sommaren och den var sjukt god. Så den här åker nu in i vår nya fris. Här ser man ju redan att jag har lite glass. Som ni ser och som ni såg i morse så kom jag ju från vår nya lägenhet, för att här bor vi nu. Och ni ser att köket är klart. Alltså jag börjar typ gråta när jag tänker på det, men ja. Så nu ska jag ta och lyssna på lite podd, tänkte jag. Och så ska jag sätta på lite kaffe. Där, kaffehörnan, kaffe och tehörnan. Sätta på lite kaffe, gör ordning mina mackor och så visar jag och berättar mer efter det i lägenheten. Som jag antar att alla vill se. Alla vill se. Alla. Alltså det är mycket här i köket, eller i hela lägenheten egentligen, som inte är liksom 100 klart. Vi har liksom inte ens packat upp allt som ska vara i köket, det är fortfarande lådor kvar på vinden. Här ser ni hur det ser ut, lite lampor som ska upp och städgrejer. Och här är garderoben i hallen som kom upp igår. Så det är bara vi ska köpa till skohyllor, eller skoplan där som vi kan ha. Börjar komma upp lite inredning. Här har vi byggt garderober, eller inte vi, inte jag, men in till sovrummet som vi inte sover i just nu. Här har Lister precis kommit upp och ser ni färgen? Så fantastiskt fin tycker jag. Det är så här kalkfärg som man vill bara måla liksom hur vi ville och så bara blev det här fantastiska mönstret. Så ja, listerna här har kommit upp. Så ni ser, vi har sågat och lite sånt. Så det här ska jag ta och försöka städa upp nu. Här i innerhallen då. Som ni ser. Har det kommit upp en jättefin typ minty breeze färg.
supernöjda vi med den. Och som ni såg i morse så sover vi för tillfället här inne i mitt kontor. Eftersom sovrummet inte är klart. Och här är den här fina gröna tapeten som jag har valt. Jag vet inte om det syns, men jag tycker den är så fin. Så här ser ni liksom klädställning och flyttlådor. Såna korgar bara med våra kläder som vi bara ställt in. Och den här möbeln har vi haft på balkongen förut. Ja. Det mesta har bara liksom ställts in så att vi ska kunna leva och liksom bara hitta lite kläder och så här. Vardagsrummet. De här ska ju bli vita. Och vi tror nog, eller vi vet att vardagsrummet är det som förmodligen kommer bli klart sist. För att vi är ju typ inte här nu heller. Vi sitter bara på vår tillfälliga vardagsrum, balkongen. Så här sitter vi. Jag gör min sista jobbdag idag inför 16 dagars ledighet av träning, äta, sova, chilla. Det ska bli så fantastiskt skönt. Men 16 dagars ledighet och som vi även typ ska vara borta i över 2 veckor. Så att det som händer här omkring kommer liksom stå lite stilla nu när vi är på semester. Men för att packa till 16 dagar så behöver man ju lite grejer. Och jag vet inte vad jag har alla mina grejer. Och dessutom, väskan som jag ska packa i är full med kläder. Och jag vet nog säkert inte ens vad jag har alla mina kläder som jag ska ha med. Så att jag är uppe på vinden. Hör ni hur det regnar? Det är regnigt då. Ja, nu står jag här framför vårt vindsförråd, eller vår lilla etta kan man säga. Och det har ju hänt lite sen jag filmade sist kan man ju säga. Eftersom hela vårt liv har ju varit på den här vinden. Nu har vi ju hunnit tagit bort, eller flytta ner, massa kartonger. Men det är fortfarande massa kvar. Prepare to this. Så, den där väskan tänkte jag att jag skulle packa till Idre, eller semestern. Men här då. Ja, det är bra att ha det. Jag har ju heller inte typ plattat mitt hår sen jag kom hem från Spanien. För att jag vet inte var min plattång är. Någonstans här i någon låda. Jag kanske inte behöver ha min plattång. Jag har ju klarat mig så här länge. Ja, jag måste ta ner väskan och se om jag kan hitta något annat intressant som jag bör ha med mig på semestern. Lycka till Emma, lycka till. Lycka till. God kväll. Titta vad jag har gjort, eller titta vad jag har hittat. Jag hittade på min plattång på vinden. Det var typ den första lådan jag kollade i. Vilken jäkla slump. Klockan är snart 10. Jag slutade jobbet strax efter 9:15. Kom hem 9:30 kanske. Så nu har jag bara suttit här och chillat en stund. Nu ska jag ta och packa lite. Eller packa lite. Jag måste packa klart inför imorgon. Herregud, jag har inte packat någonting. Vi kan ju gå in och kolla på situationen här inne. Jag hittade ju ändå lite saker på vinden. Så den där ska jag packa ur och packa i nytt. Här i de här 3 har jag nog kanske lite kläder eller någon jacka eller tröja som jag vill ha med. Och i den där så låg ju typ alla mina byxor och jeans. Och här har det hamnat lite kläder. Det har verkligen varit ganska jobbiga dagar faktiskt sen jag kom hem från Spanien. Jag räknade ju ut att jag hade 12 jobbdagar framför mig. Inte alla sammanhängande, men 12 jobbdagar var av dubbelhelg jag hade att jobba. För att komma fram till dagens datum som ledde fram till 16 dagars ihållande ledighet. Så att jag har ändå klarat de här 12 jobbdagarna och ändå fått med mig ganska många bra träningspass är jag jättestolt över. Så nu ser jag verkligen fram emot de här 16 dagarna med träna, äta, vila, sova. Det ska bli fantastiskt. Och som vanligt så har inte jag tid att sitta här. Jag måste packa. Men jag tror nog att jag avslutar den här vloggen, eller vad man ska kalla det för här. För att jag tror den här är ganska lång ändå. Så mycket som jag har gått runt i lägenheten och visat. Men och tack för att ni tittat. Det kommer såklart mer uppdateringar här från lägenheten.
Och förhoppningsvis mer vloggar. Fast jag kan inte svara säkert på det heller. För när jag kommer hem från de här 16 dagarna, då är det att jobba hela vägen in i kaklet igen. I några veckor. Så att den som lever får se. Spännande kommer det bli. Åh, det. Puss. Hej.